Hej, idag är måndagen den 6 maj 2024. Jag har kollat upp den här för att den här Simca V8-erna. Det var rätt länge sedan. Nu har jag kollat upp lite grann igen. Det var inte bara att det var två fyrportare som jag fattar, utan den mindre den som var tvåportare också en mindre motor. Och den var 2414 kubik, 2,4 liter alltså. Och den andra är 2505, 2,5 liter. Och de är 130 respektive 140 hästar, de där Emil Solla. Och då är det två portar. Som jag fattar så den mindre motorn har två portar 130 hästar. Och den större motorn har fyra portar 140 hästar. Och det var antar jag fall. Och sen fanns även de motorerna i sidventilare. Då är de 100 respektive 112 hästar. Och jag antar att det är två respektive fyrportar på dem också. För då köpte de lite större motor. Ingick också att det var fyrportar. Det som jag fattar. Ja, Marella har hållit på att städa lite inne här. Fixa ordning lite. Om det leder då, Marella. Hej då.